Det är lätt att få nya vänner om man kan språket. Jag kom till Sverige för 1 år sedan. Jag har en somalisk kompis. Men svenska kompisar har jag inte än. Det är svårt för att vi kommer från andra länder med olika kulturer och traditioner. Ja, det är lätt om man vill själv. Ja, det är lätt eftersom en riktig vän inte bryr sig om olikheter. Nej, det kanske beror på att alla har mycket på sig att göra och att de har inte tid att träffa nya människor. Det är svårt att få nya vänner för mig för att de kommer från andra länder. Jag tror att det är svårt på grund av olika kulturer, språk och seder. Jag vet inte för att jag kom till Sverige för 3 månader sedan. Man kan hitta i skolan och träning och spel. Det är ganska svårt att få nya vänner, speciellt om man inte har några fritidsaktiviteter.